Jag är ingen superhjälte jag, men jag trivs ju ändå bra med mina lagom snabba ben. Och jag är inte stark, men jag klarar av att lyfta dig nästan överallt. Jag flyger inte högt, men svävar ibland lätt som kan se dig överallt. Jag flyger inte högt, men svävar ibland lätt som en fjäril när du håller min hand. Jag flyger inte högt, men svävar ibland lätt som en fjäril. Simon Larsson. Hej, Malte Hallqvist heter jag och jag vill hälsa er varmt välkomna. Så kul att det blev så många som kom hit. Vi hoppas ju på att få bjuda på en kväll här ikväll med två syften. Dels att beröra varann och även att samla in pengar. Men mer om detta lite senare. Nu ska vi rulla vidare här och nästa artist är Monte Nor och vi ger honom en stor applåd. Somehow, oh, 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 o
Tack så mycket. Glad, positiv, pigg, omtänksam flicka. Hade många kompisar. Hon var smart. Rolig. Full av energi. Alltid frisk. Vi hade precis flyttat upp till Stockholm och byggt ett hus där. Linnea klagade några gånger på att hon hade ont i knät. Men vi tänkte att mer att det var för att hon egentligen inte trivdes med livet, för det var liksom någon gång ibland. I januari 2012 så började hon klaga lite mer på benet och vi sa att vi får nog gå till läkaren och kolla vad det är. Den 9 februari fick vi diagnosen att hon hade skelettcancer i sitt knä. Och det var början på en väldigt jobbig resa. Hon var på sjukhuset 14 månader. Det var jätteintensiv behandling. Först 3 månaders cytostatika behandling.
Och därefter så var det en operation när man skulle operera ut tumören. Och då satte man in en protes i benet. Och sen när det här var klart så hade de bara 2 veckor på sig att återhämta sig lite efter operationen. Hon kunde knappt röra sig, hon kunde inte ens lyfta sina händer efter operationen. Sen så körde man vidare med cytostatika igen. Och lagom till jul så var Linnea färdigbehandlad. Skrivs ut dagen innan julafton. Det är en fantastisk jul det året. Dagen efter julafton började Linnea må dåligt. Och läkarna hittade inte riktigt något svar på varför hon mådde dåligt. Så hon fick starka mediciner, morfin och sådär för att hålla smärtorna nere. Men hon hade väldigt ont i sina lungor. Hon pekade på några ställen där det gjorde ont. Hon blev kraftigt undernärd. Så till slut fick vi läggas in bara för att hon skulle få näring i sig. Då hade vi en jättebra engagerad läkare som sa att vi gör en röntgen för säkerhets skull. Det är lite tidigt men vi gör den och kollar. På den där röntgen så såg man att lungorna var fulla utav tumörer. Vilket innebar att det såg väldigt mörkt ut. Men det fanns en väldigt bra kirurg på sjukhuset som sa att jag kan operera och jag tror att hon kan bli bra. Första operationen gick jättebra och hon piggnade till. Vi kunde komma hem och vara hemma. Hon var pigg och glad. Jag hade 2 veckor där emellan. Andra operationen gick inte så bra. Eller operationen gick ju bra, men hon blev aldrig bra igen. Och vi förstod aldrig varför vi inte riktigt kunde komma hem från sjukhuset. Utan hon hade ont och mådde bara allmänt dåligt. Till slut så såg man att var tillbaka i första lungan som opererades första gången. En stor tumör som tryckte mot hjärtat. Och vi fick reda på att hon inte kunde klara sig. Detta var strax efter påsk. Läkarna trodde att hon hade 1 månad kvar, men 5 dagar senare så dog hon. Jag var helt övertygad om att jag också skulle dö för att det går ju inte att leva utan sitt barn. Alltså cancer, det är ju ett otroligt svårt ord, ett ämne att närma sig på något vis. Enligt statistiken så drabbas var tredje. Men jag kan uppleva att vi alla drabbas på något vis. Ingen kommer undan. Några av oss får, som vi såg på filmen, ta ett obegripligt och orättvist stort, bära en stor börda. Men jag tror ingen går oberörd när det gäller sjukdom och cancer. Kan nästan uppleva det som ett terrordåd. Terror mot mänskligheten. Man vet inte riktigt var den slår till. Inte när den slår till. Utan bara att den slår till. På några av oss. Och jobbigast är ju när det drabbar våra barn. Det blir som en slags själslig kramp på något vis. Det känns oerhört bottenlöst orättvist. Nästan fegt. Cancern är en fiende till jordens befolkning. En fiende som tydligen inte lägger sig ner så lätt. Så därför så behöver vi
varann. Vi behöver fightas gemensamt mot denna fiende. Med forskning, med stöttning och kärlek till varann. För jag är ganska säker på att vi inom en snar framtid vinner den här kampen. Men vi har en bit till att vandra. Och under den vandringen så behöver vi hjälpa varann och lyfta varann ur jobbiga situationer. Min erfarenhet av livet är att musik och text kan ibland lyfta oss ur jobbiga situationer. Och här kommer nu Erika Jonsson med sin låt Väck mig om jag sover. Som hon skrev när hennes kompis är sjuk. Vi ger henne en varm applåd. Du väcker mig om jag söver i din famn. Kan du skaka liv i mig och viska djupt mitt namn. Kan du röra vid mitt hår så att drömmarna tar slut. Jag vill inget hellre än allting ska vara som förut. Väck mig om jag söver. Väck mig om jag söver. Väck mig om jag söver. Är du snäll? Jag vill inte längre som en form i min kropp. Jag vill vakna, känna luften andas in. Se, finns det hopp? Jag vill kunna le som förut även när allt går fel. Kan du hjälpa mig, du fina människa, och göra
Thank you.
så mycket. Det var en Louise Hofsten-låt som hette Never Gonna Be Your Lady. Och nästa sång heter Seduction of Sweet Louise och går ungefär så här. Drag, eller hur? Ja, skönt med blås. Ni försvann blås. Jag tänkte jag skulle ge dem en applåd. Vi kan ge den här orkestern en applåd. Vi kommer att återkomma till dem senare. När systrarna Saga och Alva var små, 2 respektive 5 år, så drabbades lilla syster Saga av leukemi. Efter en lång tids sjukdom med tid bland annat i respirator så blev Saga friskförklarad. Ja, vi har, hela familjen hade streptokocker. Och alla fick hög feber. Men den sjönk efter några dagar. Men min feber var kvar. Och jag var väldigt trött och ville alltså inte äta och så. Och då gick vi och kollade. Då provade jag. Och då fick vi veta att det var leukemi. Alltså det är klart att mamma och pappa blev väldigt, väldigt ledsna. Såklart. Det blev väl säkert jag också, men jag förstod inte så mycket. Så jag tror att jag tog det mer. Jag vet inte riktigt. Jag tror att jag försökte mer vara liksom din kompis hela tiden och tänkte inte så mycket på
det. Där jag tror att jag var bara med liksom. Ja. Och förstod det mer sen efteråt, vad som hade hänt. Ja, för mig är liksom dansen ett sätt att uttrycka mig på. Eller få ut känslor. Ett sätt liksom att... Ja. Så dansen har betytt för oss att bearbeta det som har hänt. Man får ju väldigt mycket bilder när man dansar. Mm. Då tänker man tillbaka, så det är typ skönt för att man... Ja, man bearbetar det. Jag brukar tänka tillbaka och så. Det handlar om typ när jag blev frisk. Ja, det är väl att det är tufft under en period. Mm. Och sen i slutet så... sätter jag mig på stolen igen. Och då kommer du tillbaka till liksom det verkliga livet, eller vad man säger. Ja, alltså det var ju en väldigt dålig period. Och alltså, det skulle ju kunna gå mycket värre än vad det gick nu. Tänk att få vakna ur en dröm, och det jag levt med nu är borta och glömt. Tänk att få känna liv igen, inget mellan mig och friheten. Bär du mig så bär jag dig när hopplösheten bränns, och vi står aldrig ensamma när hoppet tänds. What about it?
burning brighter somewhere. Got to be birds flying higher in the sky, more blue if I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand. Tell me why, oh why, why can't my dream come true? Oh why, there must be peace and understanding sometime. Strong winds of promise that will blow away the doubt and fear. If I can dream of a warmer sun where hope keeps shining on everyone, tell me why, oh why, why won't that sun appear? We're lost in a cloud. Alltså, när de andra kommer in, då får de applåd. Jag tycker, vänta, vi är ni redo? Ja, nu kommer jag. Tack mycket. Det är alltid skönt med spontan publik. Vi är ju här för att samla in pengar idag. Och det är några som har skänkt lite extra. Bland annat så är det THQ Nordic och Forshaga kök. Jag vet inte, Forshaga kök kan man förstå vad de håller på med. Men THQ Nordic, vi vet inte riktigt. Det kan vara en akronymfabrik för att de hittar på olika akronym bara. Vi släpper det. Det är, ni kanske funderar när ni liksom är på och fikar där bak, är det svårt att göra en sån här gala och liksom sätta ihop? Ja. Det är det. Nej, det är inte alls. Det är oerhört lätt. Det har varit fantastiskt när vi har ringt runt till artister som och frågat om de vill vara med, så har de sagt ja så där snabbt. Fantastiskt egentligen. Det gick så snabbt så vi hann att få två trummisar till med. Sen, om ni bara ser på blåset där, ni ser att vi hade ju inte råd med två trumset. Nej. Utan där har vi samlat ihop lite diskunderställ och tallrikar och allt vad han slår på. Vi kan ge, vi ger han en applåd där. Extra. Bra kämpat.
Nu ska vi se. Ja, alltså när vi ringde runt så var det ju oerhört enkelt, som jag sa, att för folk sa ja. Alla ville vara med. Alla vill vara med och hjälpa till. Man vill liksom dra sitt strå till stacken i den här gemensamma kampen. Man mår bra av att hjälpa varann, har vi upptäckt. Så när ni ser på oss här uppe så är vi ett gäng som mår väldigt bra. Det här, ja. Oj. Vad jag fiskar applåder nu, märker jag inte riktigt meningen. Men det gäller ju att skaffa sig aktiviteter i livet som ger en positiv verkningsgrad. Alltså som ger mer än det tar. Och det här är en sån grej, kan jag lova. Det är ju någonting att tänka på i vardagen också. Nu är det dags för en tjej som bara hela hon är en positiv verkningsgrad. Annika Törnqvist! Did you give the world some love today? Vi ska fortsätta, eller jag ska tacka för mig med en
En av Dylans bästa låtar tycker jag, en av dem. Han har gjort så otroligt många bra låtar. Och den här låten heter Make You Feel My Love. Och se till att swisha rejält här nu så att vi kan hjälpa forskarna att få ett slut på den här fruktansvärda sjukdomen. Make You Feel My Love. Den forskning som Barncancerfonden hjälper till att finansiera är jätteviktig. Det tycker jag är mitt jobb som läkare på barnkliniken i Karlstad. Man kan se från 50-talet så var det nästan inga barn som överlevde som fick barncancer i Sverige. Idag så har prognosen förbättrats betydligt och det är tack vare att man har forskat fram så man har fått fram bra behandlingsprotokoll för att ge så bra behandling som möjligt. Och man samarbetar också internationellt för att få den bästa möjliga behandlingen med så lite biverkningar som möjligt, för det är en jättetuff behandling. Och till exempel så kan vi se standardrisk utav leukemi, blodcancer, så är det 90% i genomsnitt som överlever.
Men det finns fortfarande mycket kvar att forska på. Det finns diagnoser som är mycket sämre prognos på. Där bara 60% av barnen överlever till exempel vid AML i genomsnitt. Och där behövs mer forskning. Just det, ja, vad bra. Vad tur att någon kom på det. Jag glömde bort det själv att jag ska ha applåder. Just det. Alla artister som står här på scenen och även alla tekniker och producenter och allt vad det är som jobbar här ikväll jobbar gratis. Så alla, ja. Så alla pengar som kommer in idag går direkt till Barncancerfonden. Och de är öronmärkta till leukemi, anhörigstöd och till forskning. Bara inträdesbiljetterna och det intäkterna som kommit på grund av att ni har köpt biljetter och kommit hit är bara det 80 000. Ni får applådera er själva, det är fantastiskt. Men om ni trodde att vi var nöjda med det, så tror ni det. Jag jobbade som lärare under många år och då var det ett evigt tjat om att plocka ner mobiltelefonerna. Nu tänkte jag tjata om att plocka upp mobiltelefonerna. Det ska nämligen bli lite swish-paus här. Så att ta upp era telefoner, det är ingen som kommer tvinga er. Men det kommer något nummer här bakom mig, antar jag. Det swish-nummer tar ni där. Och så kommer musikerna att spela lite sån här bingo-lotto, skönt. Skrik inte bingo vad ni än gör bara, utan swisha på en liten stund och så kommer programmet och haka igång igen sen. Varsågoda. Bingo, grattis. Det har blivit dags för lite integration här. För några år sedan så bestämde sig två invandrare att bosätta sig här i Värmland. Och vi är väldigt glada för det. Och det känns skönt också att kunna få erbjuda lite blandkultur här ikväll. Så, med Oslofjordens djup och Lundaslättens bredd. Här kommer de, Cecilie och Christer Nerfont. Mm.
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in rivers. When tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone and it goes to waste. Could it be Tusen tack för detta. Så, ja. är det alltså så då att jag kommer från Skåne. Ja, jag kommer från Dröback. Jag har en applåd, visst. Heja Skåne! Heja Skåne! Heja Dröback! Heja Norge! Och för att göra allting mycket mer spännande för oss, och kanske även för er. Så ska vi byta lite där, så tänkte jag ska vara norsk och Christer. Nej, jag ska vara svensk och Christer ska vara norsk, tänkte vi nå. Ja. Dock ska jag sjunga på västländsk dialekt och det påminner väldigt mycket om skånska.
Så om ni tror att jag sjunger på skånska så gör jag inte det alltså. Utan jag sjunger på norska. Ish. Ja. Världsrummets enorma dimension. Den löper lupsk och ögonen är i brand. Vi tar med mig någon våldsammare i luftiga visioner. Om rändlighet och svarta hål och massigt svunna vann. Norska på skånska eller höra dessa två fantastiska röster, så finns chansen nu på söndag i Sundsvallan när de sjunger tillsammans med kören Mannheim, där pengar också, en del av inkomsterna där, också går till Barncancerfonden. Självklart har det varit en hel del prat om barn idag, det vore ju konstigt annars. Därför känns det så
extra speciellt att presentera nästa artist, nämligen min egna dotter Ida Hallqvist. Hej! Jag måste bara först säga vad duktiga alla här har varit idag. Eller hur? Och jag antar att det är mycket föräldrar till dansarna här. Nu ser jag inte någon, men jag antar att det är det. Och det var typ det bästa jag har sett. Det ska jag prata om. Men nu ska jag prata om det här med att ta varandra för givet och hur enkelt det är att göra det. Och att det inte alltid är så himla bra, har jag kommit på. Jag har ju då växt upp med två syskon. En stora syster som heter Victoria, som är utvecklingsstörd. Och en lillebror som heter Josef, som bara är störd. Kul va? Mm. Men grejen då är att jag har då... Min syster är född med ett handikapp som heter trisomi 16, som är väldigt ovanligt. Och för hennes del innebär det att hon kan inte prata. Hon kan inte gå utan hålla i sig någonting. Och hon kan inte få i sig mat själv. Ni vet, allt det som vi normalstörda människor kan liksom inte hon. Så att hon måste ha assistent 24 timmar om dygnet för att hon ska överleva. Och att växa upp med henne, det var, ni vet, vanliga syskon, de tar ju uppmärksamhet vi tar ju uppmärksamhet utan att vara som man vill eller inte. Alltså genom att vara jobbig oftast. Min lillebror till exempel var ganska jobbig. Nu är han här idag, ursäkta mig. Men ni vet att man bråkar, man tar grejer från varann. Och så finns det bröder, jag ser inte att det är min, som låser in mig på toan med en kniv i handen och säger: de kan inte höra dig, när jag ropar på mina föräldrar. Det finns såna, vet jag. Men min syrra då, hon blir väldigt glad när hon får uppmärksamhet, men hon ber inte om den och hon skiter i om hon inte får den. Och sen jag var 15 ungefär så tänkte jag så här, nej men, som nyårslöfte, varje nyår så sa jag, men nu ska jag umgås mer med Victoria. Men när man är 15, 16, 17, 18 där, så finns ju så mycket annat som är viktigt, tycker man. Som killar, såklart. Fotboll. Jag skulle vilja säga plugg, men jag vet inte. Men det finns så mycket annat som tar tid. Och då med en tjej som står och dreglar vid diskon som inte säger, Ida, kan du prata med mig? Så blir inte att jag gör det heller. Det är klart jag pratar med, men ni förstår det här att lära känna henne på riktigt. Hände inte. Sen när jag tog studenten så fick jag frågan om jag ville sommarjobba med henne. Som assistent då. Och då tänkte jag att ja, det är klart jag vill. Och den sommaren var jag med henne nästan varje dag i flera timmar och lärde mig allt om henne. Och jag minns väldigt, väldigt väl mitt första dygn när jag hade jobbat med henne. Och hon överlevde med bara mig liksom. Det var en väldigt speciell känsla, och det här att man blir nykär på riktigt, alltså i sin syster, var en väldigt speciell känsla. Och jag var ju väldigt glad för det, men samtidigt så var jag väldigt ledsen över att jag inte tagit den tiden innan. Och det var då jag förstod att ta varandra för givet är väldigt lätt, särskilt när man är släkt och så. Men sen så finns det ju de här hemska grejerna, alltså beskeden som cancer och framförallt för barn, att man vet inte när sådana besked kommer, och det är klart man inte ska gå runt och tänka så, men man ska också tänka på att man ska ta vara på varandra. Har väl jag förstått. Och då har jag skrivit en låt om det tillsammans med två stycken kompisar som jag tänkte sjunga nu. Though I'm not around, you are still on my mind. We have shared our highs and lows ever since we were young, but we're still down. If I only knew what it meant to you, have I wasted our time? We were given those years. Guess I took you for granted, 'cause you were right here.
should you know what I'm willing to do just to prove my devotion to you. Our time we were given those years, guess I took you for granted, 'cause you are right here. I will always be there next to you. There is nothing that we can get through. Do you know what I'm willing to do just to prove my devotion to you? Hideout. Oh,
Tack så mycket. Ja. Det blir en lång kväll. Tidigare ikväll så fick vi träffa Linneas mamma Camilla som förlorade sin dotter i cancer. När Linnea fick sitt återfall så frågade hon mig om jag trodde att hon skulle kunna hjälpa andra barn när hon blev vuxen eftersom hon hade varit med om så mycket svårigheter. Nu blir det ju aldrig så. Därför känns det väldigt bra för mig att få vara med i Team Rynkeby och kunna hjälpa andra familjer och barn med cancer så att de inte ska behöva vara med om samma sak. Jag som aldrig har cyklat mer än till affären förut och aldrig tränat speciellt mycket heller. Från att inte tränat överhuvudtaget så började vi med spinning i höstas. Och det har varit träning 3 dagar i veckan, 1 till 3 timmar åt gången. I april fick vi cyklarna och då började vi cykla ute. Vi började med 3 till 5 mil, vilket var jättelångt för mig. Nu cyklar jag 3 mil till träningen. Och träningen kanske är 10 mil. Och söndagen är vi ute hela dagarna och cyklar sen cykeln kom. Jag har lärt känna massa fina människor i det här teamet som har hjälpt mig på vägen och fått mig att övervinna mina rädslor med att sitta fast och genom att orka cykla längre än vad jag trodde att jag skulle klara av. Helt fantastiskt har det varit. Kvällens insamling är en del av vad Team Rinkeby Värmland gör och varje år så cyklar de här till Paris. Det är inte dåligt. Med 30 stycken ska sticka i år och de åker från Göteborg till Paris. Jag tror det var start 8 juli. Bara det är en applåd tycker jag. Team Rynkeby har tillsammans med ICA Värmland också tagit fram den här påsen. Jag vet inte om jag har sett den, lite gul. När man handlar mat och köper den här påsen så går 5 kronor direkt till Barncancerfonden. Så det är någonting man kan göra. Och förra året samlade vi in på det här sättet med cancer, alltså 1,2 miljoner. Bara i Värmland. Du får den här påsen, så gör du mig 5 spänn sen. Sen har man ett projekt som heter Skoljoggen där nästan 2000 elever har liksom samlat in sponsorer och pengar till den här skoljoggen och de har dragit in 252 000 kronor på det viset. Och en som har lyckats väldigt bra det är Judith Sjöstedt som jag vet sitter här någonstans. Bordöver, kan vi inte få upp dig på scenen här? En applåd. Kan man få lite ljusare på scen här så vi ser något här? Den, förlåt. Ja. Är pappa som kommer också? Det är inte Judith, nej. Nej, vad bra. Jag blev lite förvirrad, det är bara. Du har samlat in 5000 kronor, du? Ja. Hur har du gjort? Var jättenära micken. Ja, det var så att Judith kom med den här sponsorsgrejen till mig en kväll strax före. Och jag visste inte riktigt vad det var, men hade med en till jobbet och utmanade en kollega som jag har. Och hon går igång på sånt där och fick med sig ja, allihop på vårt jobb. Så varje varv som Judith sprang på skolan gav 300 kronor till Barncancerfonden. Då. Så hon sprang 17 varv och fick ihop 5100 kronor på den. Du Judith, vad tyckte du det bästa med det hela var? Det var roligt att springa.
Och att man känner ihop pengar till något bra. Ja, speciellt när pengar går till det. Vi tackar dig, Judith, för din insats. Och tackar pappa också. Tack så mycket. Tack. Idag startar också Team Rinkebys två aktioner. Vi ska få se på dem här. Hej, hej. Jag heter Christian Nilsson och jag har spelat 7 år på Europatouren. Och de senaste 4 har jag varit golftränare på Karlstad Golfklubb. Nu gör jag en ny satsning igen mot Europatouren och hoppas jag kan ta mig tillbaka dit. Vill ni spela ett varv med mig så finns det möjlighet att göra det. Gå in på Barncancergalans auktion och lägg ett bud så hoppas jag att ni får spela med mig. Det vore trevligt. Judith, nu glömde jag att du skulle ha haft ett diplom här. Jag blev så till mig så... Du kan sitta kvar om du vill. Om vi kan få en spot på dig bara. Det betyder inte att man ska... Utan... Lite ljus bara. Den får du superpack. Ja, det är alltså auktioner. Man kan gå in på Tradera och lägga pengar på massa olika upplevelser här. Och lättast att hitta den här Tradera... Aktionen är att gå in på Facebook, har vi den? facebook.se/barncancerfonden. Där finns all information om hur man hittar och så vidare. För det är ganska mycket saker jag kommer att babbla om här nu, så ni kommer bli alldeles röriga i huvudet snart. Men gå in på Barncancergalans Facebook-sida så finns alla länkar och så hittar ni till olika aktioner. För det är nämligen så att det finns fina priser. Man kan vinna en hel dag i Trysil tillsammans med, ska vi se vad han heter, Anders Karlsson. Han har varit förbundskapten för svenska skidlandslaget. En hel dag där med honom och hela landslaget, eller delar av landslaget. Livskort ingår. Man kan också vinna en hel dag med Janne Flash. Ja. Det kanske en del upplever som ett straff. Men... Ja. Han är inte här, va, Flash? Då får ni en, jag tror det är en halv dag var med han. Dels få instruktioner i en sån här snabb bil och åka runt. Och sen får man även köra själv efter instruktioner från han då. Det tror jag blir jättebra. Och så givetvis då Christian Nilssons golf där då, som ni hörde. Som sagt, gå in på Barncancergalans Facebook-sida så hittar ni det. Det kommer också att finnas ett antal värmländska konstnärer som har skänkt massa konst. Som man då kan bjuda på. Och vi ska titta på det här. Nu får jag ta mig glas och se ingenting igen här. Tommy Edström, Anna Kvist, Elin Eriksson och Harry Sandberg, Helene Karlsson, Håkan Gidebratt, Jan-Ove Ekstedt, Jan Lundqvist, Lasse Sandberg och Linda Johansson, Mikael Kielman och Per Schultzer. Petra Nyman, Thomas Kristensson. Och de här kommer, de här, det är 14 stycken. De hänger alltså på CCC, alla de här tavlorna. Och det kan man gå och titta på dem om man inte bara vill köpa i blind och så. Kan man kika där. Sen har vi också 3 golfaktiviteter som Team Rinkeby fixar till. Under sommaren så haka gärna på det. Det går ju givetvis också massa pengar till Barncancerfonden. Och då kommer det att finnas i sommar i Billerud, Bryngfjorden och på Kils golfklubb. Och på Kils golfklubb kanske man kan träffa nästa artist. Nämligen Andreas Jonsson. Ibland kan det regna, men idag
är himlen blå. Jag bär på ord och tankar, på siffror, löften och svek. Som en bibliotekarie i livets bibliotek. Jag bär på vykort till fru Hansson, en faktura från dem som blir blåst, och en postorder för skotsarbe som är stämplad i Borås. Jag är ett paket till lilla Jenny, och en tipsvinst till Edins, och så veckans vackra kärleksbrev. Alla hennes älsklingsord. Vem textar hennes namn så vackert med en penna röd som blod? Hon sitter alltid i fönstret som om hon väntade på mig. Tänk om hon någonsin gör in mig, men hon säger knappt en säng. Jag bär på bykort till fru Hansson, en faktura från dem som blir blåst, och en postorder för skotsarbe som är stämplad i Borås. Jag är en paket till lilla Jenny, och en tips finns till Hedin, och så veckans vackra kärleksbrev till Bills enda blondin. Och jag har ingen som väntar, det är tyst när jag kommer hem. Jag somnar snabbt och drömmer ensam i min säng. Jag drömmer att jag vaknar i hennes nakna famn. Jag formulerar nästa brev och skriver ut mitt namn. Jag bär på vykort till fru Hansson, en faktura från dem som blir blåst, och en postorder för skott i Borås. Jag är en paket till lilla Jenny, och en tips finns till Edins, och mitt allra bästa kärleksbrev till Bills enda blondin. Ja, mitt allra bästa kärleksbrev till Bills enda blondin. Tack så hemskt mycket. Jag tror inte att ni stöter på mig på golfklubben. Då vet jag inte vad jag skulle göra där. Spela musik kanske. Det blir lite Elvis för er. Kom igen, Stig. Stop, we have to dance. Where you?
baby, baby. All I want is all I got, oh baby. I ain't asking much of you. I just a bigger, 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 bigger love will do. Well, the guitar song. I could have all the things that the lucky shot would bring if you give me as a sweetest cake. No, no, baby, I ain't asking much of you. I'm just a bigger, bigger, bigger hugger. Will do. Hey, I'm just a bigger, bigger, bigger hugger. Will do. I'm just a bigger, bigger, bigger hugger. Will do. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Vilket band. Kom in, kom in, kom in. Allihop. Kom hit idag och stort tack till alla artister, musiker, folk på scen och runt scen. Och kanske ett extra stort tack faktiskt, det här kommer inte han gilla, men Jakob Rubensson kom hit med dig. Ja. Ni ser ju inte det här, men på allas huvuden så sitter ett snöre som går till Jakobs hand. Så styr han och ställer med oss. Han har fixat det som händer på scen, han har fixat det som händer på skärmen och se till att det sitter folk runt och lyser på oss. Han kan ha 17 projekt på gång samtidigt. Han klipper film, han spelar in film, han säger vilka låtar det ska vara. Han tar dem för mig hur jag ska säga saker. Och allt detta på en enda gång. En stor applåd för Jakob Rubensson! Ni kan slå er ner allihopa på scenen. Hitta någon kant ni kan sitta på eller golvet eller sätt er ner bara. Jag tror ingen människa går genom livet utan ett besked eller ett beslut som gör att man går av helt själsligt. Man knäcks. Och i sådana situationer så är det oerhört viktigt att vi har varann. Det kan ju vara terrordåd, det kan vara sjukdomsbeslut eller nära och kära som lever i psykisk ohälsa. Men det är som min husgudsförfattare Thomas Sjödin skriver i en av sina böcker att det verkar som vi människor klarar av de mest häpnadsväckande händelser och situationer. Så länge det finns någon att berätta det för. Och där kan vi alla kliva in i rollen som superhjälte. Som Simon så fin sjöng här i början. Man behöver inte alltid vara så stark för att orka lyfta en annan människa ur en jobbig situation. Det kan faktiskt räcka med att man sitter still och lyssnar på den som vill berätta något. Nu ska vi avsluta med en låt som vi gärna skickar med er hem. Varsågod Christer.
Maybe raining, but there's a rainbow